När han är i fängelset. Ska du inte åka snart till polisstationen? Kan du skjutsa mig? Ja, det kan jag. Dido, så bara. Jo. Och jag tar spindelnätet. Så vi ska åka upp till rymden. Den här åkte så snabbt så den bara... Jag ser inte. Nej, vänta. Den tar fram bilen. Och stegen vill jag ha. Och Säg hej allihop till brandbilen. hej. Säg hej. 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 Hej brandbilen. Sätt fast armarna. Så hon ska ju sönder hela bilen. Och så bara... Och så bara... Nu du! Du kommer aldrig mer undan. Spiderman kan ju sitta fast. Så nu sitter Spiderman fast här. Så bara... Och sen sladdar den så mycket så han bara... Wow. Jag ser inte. Och så bara... Bang! Den här de satt fast. Så Spiderman... Så... Han skällde min bil och så bara... Hej. Det var jag och Troy som gjorde den här filmen. Jag filmade. Tack för oss, hej då.